Hej. Jag lovade en av våra danska grannar att jag skulle göra en video från ritning till slicing till printning. Så jag tänkte bara visa snabbt lite SolidWorks eftersom jag använder det. Det var inte egentligen det viktigaste, men jag ritar något jätteenkelt bara för att vi kan. Väljer vi en ny part. Väljer ett plan. Jag hatar att det är vit bakgrund, fast det kanske nej. Jag har inget häftigt kommenteringskort, så ni får leva med att det är lite taskig bild. Så, frontline, normal toe. Så gör vi något. Ja, just det. Jag behöver göra en sån här dukklämma nu när vi ska sätta på en sån här pappersduk på. Så det här är redan ritat upp, men jag ritar lite snabbt. Det är ju så enkelt. Det är smidigt med SolidWorks. Det såg inte så bra ut. Sådär. Sen måttsätter man den. Den här kommer bli väldigt liten, så jag gör bara som jag gjorde nyss. Så går det fortast. En millimeter allting. Mellan den och den. En millimeter. Ja. Så markerar vi bara sketchen och så tar vi features och så extruderar vi den. 10 millimeter. Det är bra. Så, svaren så är det inte riktigt något enkelt SolidWorks. Nu har jag gjort en som jag lade på lite mer grejer. Som vi kan ta upp. Jag lade på lite radio som på, det är väldigt enkelt också. Skrev jag också New Year 2013. Nu är ju den här väldigt liten, jag tror jag ska skala upp den här sen. Det är lite längre att ställa, men jag ska bara testa så att det passar, så att det klämmer fast duken. Jag kanske behöver vinkla ner dem lite eller någonting. Ja, vi har prov, det är bara ett litet test. När man är klar med den så sparar man filen som en STL. Sparar ju den som en part också, så jag kan editera den sen, för en STL kan du inte editera så enkelt i. Sparar man STL. Spara. Jag har redan sparat den, så jag tar nej, men annars. Då är det klart. Då öppnar vi Makeware. Det går att använda andra program med, men jag tycker detta är enkelt. Det verkar ändå funka tillräckligt bra för mig än så länge. Då så är det helt tomt här, så här ser det alltid ut när man startar. Det är ingenting förlärt. Trycker vi på Add. Lägger till. En fail. Så tar vi den här, jag hade döpt den till duk, fast det borde kanske helt klämma. Så kommer den ju upp. Får man välja hur man vill lägga och printa den. Kan man göra så att man vrider på den. För det är ju inte så bra sätt, vi vill ju lägga den ner. Till exempel. Så. Och sen. Ja. Jag tror det är rätt bra, för den här texten som kommer, det kommer ju inte ha något stöd under den, så jag vet inte hur det är. Vi får se. Sen kan man flytta den. Jag trycker på center och on plattform så att den verkligen ligger på plattformen. Där är bara titta, move, turn, vad det är. Skala kan man göra sen, då skalas ju den upp eller ner. Som man vill. Man kan ju säga maximum size. Så restet ska jag tillbaka då. Får vi flytta den här. Move. Center. Sådär.
Då är vi klara för att göra den om vi har valt att vi bara ska en. Man kan ju också trycka Ctrl-C och V precis som på att kopiera. Men nu ska vi bara göra en så vi vet att den blir bra. Sen när man behöver lite fler kan man enkelt lägga på fler. Trycker vi på Make. Det här kommer alltid föranställt med. Här har jag valt Replicator Dual. Det är ju Replicator 4. Det finns ju inte väldigt exakt en annan. PLA kör jag ju med. Sen finns det en Advanced Flick. Inte för att den är speciellt avancerad, men den borde vara öppen hela tiden. Här väljer man hur många procent infill. Det är bara en millimeter godsen här, så 100%. I normala fall brukar jag köra 15% nästan alltid, om det är speciellt. Kanske till och med 10, men... Number of shells, det är ju varven den går runt. Så det är två stycken, så det blir 0,8, så den blir nästan solid av bara dem. Det är bara två tiondelar kvar. Och så hur tjocka lager man ska ha. Det är två tiondelar. Jag använder bara den högra. 200 är mitt standardvärde. Ibland kanske man vill ha lite kallare. Vi vill att vi värmer upp bädden. Jag väljer 60 grader. Det verkar vara rätt så lagom. Och matningen. En sån här liten bit får man köra jättesakta. Typ 20. Och detta är ju snabbmatningen. Den kan man ju sätta ner om man vill att den ska svalna fortare. Men jag tänker ha fläkten på den som är. Kan det vara så. Sen behöver man inte göra om, man kan nu kolla. Det är den högra. Rafts, det är om man vill ha någonting. En plattform som den printar ut står på, men det vill jag inte ha. Supports skulle man kunna ha. Som ett flygplan, om någon har sett en video så har jag det. Men det ska vi inte ha nu. Och då trycker man bara export. Och nu har jag redan sparat den, men annars så sparar man den bara. Och det tar man inte ens en minut att göra en sån här liten fil. Jag har redan gjort den. Så har vi en fil här av alla 1000 olika filer jag har. Som blir X3G-fil. Får vi föra över den till ett minneskort. Miniskort, standard som följt med. Oj, 2 GB. Stoppa det i din dator. Här har jag ju massa filer. Kopierar vi in den där. Oj, inte dit. Hit. Så. Har vi bort minneskortet. Ska vi se om vi kan lossa kameran också. Så ni får följa med mig. Det ska finnas en knapp. Så. Detta är själva huvudmenyn om inte ni har sett den. Men i alla fall här på sidan finns en minneskortslott. Skapar vi den. Nu ser jag det här. Så. Sen här på. Ser man någonting. Knapparna tar vi print från SD. Och här är ju alla olika grejer. Här finns den jag har upp till duk. Och då startar den direkt. Första den gör är ju att köra plattformen. Och sen så kör den till XY uppvärmnings. Positionerna, varför den nu ska vara längst bort till vänster, vet jag inte. Jag tycker det är konstigt.
Egentligen borde den vara längst bort till höger. Ja just det, jag har ju Sailfish, det kanske är det. Jag kommer inte ihåg hur det var i början. I alla fall så borde det vara på den här sidan, tycker jag. För att här börjar den sen och printa en tråd för att få ut lite material och man ser att bädden är rätt höjd på. Det är ju bland det viktigaste med hela 3D-printing-businessen. Att bädden är rak och i rätt höjd från nosen, och det ska vara ungefär en tionde. Just det. Det vi väntar på det är att den ska värma upp bädden till 60 grader. Den värmer inte upp extruden samtidigt för att... Ja. Jag tror transformatorerna är lite för dåliga. Så de vill inte frästa det så hårt, så vi tar dem en i taget. Jag tror jag pausar några sekunder tills det startar. Nu har det gått ungefär 2 minuter sedan jag stängde av. Och den kommer strax starta. Så nu kör den till höger sida för att lägga ut den här strängen. Den kan man titta gärna på. Den är lite ihoppressad. Ungefär så som den är. Den här med fokus alltså. Tokig. Men det här första laget är ju jätteviktigt. Nu kommer det ju bara gå så här för att det är en sån enkel bit. Men sitter inte detta så... Då kommer det inte funka vidare. Nu ser fast jag valde 20 i matning så... Så rör det sig liksom ganska fort för att det är så. 20 mm är alltid 20 mm men... Det är fortare än man tror. Just det. Jag skulle egentligen ha fläkten här framme om vi ska få till den här texten. Så jag hänger på den här framme. Den är ju som sagt inget original, men om ni har tittat på mina videor så vet ni att kyling är allt med hjälp idag. Den nya batterier fick lämpas med en grymst här. Men här ser ni när den börjar skriva texten. Om det nu blir någonting så här litet. Det är väldigt pluttigt här. Sån här liten bit kan jag rätt så lätt lossna efter en stund med. Särskilt om man har fläkt. Nu får vi se. Det här kommer ju inte ta speciellt lång tid. Det kan vara första videon som jag har med hela printen då. När jag målar den här texten med någon färg så ser man nog att den verkar bli någonting. Som sagt, jag ska ju göra dem lite större och längre så kan jag ha lite större text. Jag ville bara göra en liten och se om den klämmer lagom. Här kan man ju följa. Vi är redan på 47 sen. I 13 så är det väldigt bra i verkligheten. Förmodligen inte på regeln, men det var mycket bättre än vad jag trodde när man lägger texten på det hållet och så lite. Vi har ingen superfin upplösning. Det är ju standard kan man ju säga 0,2. Det har vi 21. Det luktar runt lite för... Så det är bra det här.
Den är inte så tung. Eller jag är så grymt stark. Det är nog det. Det är inte roligt att se den där texten. Det är inte direkt fint att man får det hållet. För de har ju legat ner typ 90 drygt och sen lägger ner platt. Som tåget. Det är redan på 88. Tänk om allt gick så här snabbt och printa. Inte för roligt. Och sen kör huvudet tillbaka till sitt hemläge. Nu ska jag lyfta fläkten här lite. Jag kan hålla den och kyla lite extra. Nu ska vi peta loss den. Det är mycket lättare att få bort grejerna när de är svara. Tar man det för tidigt så fördär man den helt enkelt. Den är mjuk. Sitter förvånansvärt hårt för oss. Tunn bit. Som sagt på 1 millimeter. Ut och vänta lite. Jag tar en stund och värmer ner hela glaset och aluminium som är under. Nej, vi har ju dåligt tålamod. Så vi får göra. Jag ska ändå inte. Det är ändå bara test. Så jag kan ju försöka bända bort den med kniv. Usch, nu kunde vi. I alla fall. Inte helt perfekt kanske, men se ändå. Nu är 2013. Inte så illa. Det är väl bra. Vi bara prova och se om den passar. Sen så ska vi förstora dem lite. Då får jag önska alla ett gott nytt år. Särskilt Kaspar, tror jag han heter, som önskade en sån här video. Gott nytt år!